Jag skulle vilja tala om förändring. Att våga förändras. Att ifrågasätta det sätt du lever på. När du upptäcker att något inte gör dig glad eller lycklig eller du vill ha mer. Du är inte nöjd med att ha det du har. Då är det dags att fundera, vad vill du ha utav livet? Och den här tanken som många har att man ska inte be om så mycket. Jag har det bra. Det duger. Varför i hela fridens namn ska ditt liv duga? Varför är inte du värd precis allt det du vill ha, det du vill uppleva? Varför ska du inte förverkliga det? Och varför tror du att det inte går att förverkliga det? Du kan få precis det liv du vill ha. Och varför förändring är så aktuellt nu för mig, det är ju för att när man byter jobb, då händer en massa saker. I mitt fall så jag fick, eller får, betydligt mycket mer pengar. Jag får nya kollegor. Jag får nya arbetsuppgifter. Det skapar först otrygghet. Men vi måste komma över den där otryggheten. Jag har varit jätteotrygg och kände, jag var faktiskt riktigt nervös ett tag. Och det var då jag insåg här att det här måste jag titta på. Vad är det här? Och det handlar ju om, man tror inte man duger. Jag trodde inte, nej men jag är inte tillräckligt duktig sjuksköterska. Det finns de som är bättre och vad kommer folk tycka och tro och så vidare och så vidare och så vidare. Och då spelar det ingen roll att folk säger att du är jätteduktig sjuksköterska. Jag gillar dig som sjuksköterska. Alltså, för att du tror inte på dig själv. Du måste först tro på dig själv. Så ja, så vad jag gjorde var för det första, eftersom jag inte tycker man kan allting man behöver, så har jag pluggat lite. Jag har pluggat upp lite sånt som, jag är ju psykiatrisjuksköterska, så det är ju psyket som jag är bäst på och det somatiska hantverket är jag sämre på. Så då övade jag upp det. Och sen så tänkte jag, jag har jobbat 13 år som sjuksköterska. Och när jag gick ut som sjuksköterska hade jag ingen kunskap alls. Och kunde klara av yrket. Varför i hela fridens namn tror jag att jag inte skulle kunna klara av att byta till en annan tjänst? Alltså det handlar ju ingenting om sanningen. Det handlar om sin självkänsla och förlusten av trygghet. Men människan gillar inte det. Men å andra sidan, om du inte förändrar någonting så kommer du ha det liv du hade igår. Kommer du också ha idag och imorgon. Så om du är beredd att ha det resten av ditt liv, då kan du stänga av här och bara fortsätta med det och ha ditt tänkte säga mediokra, men okej liv. Tycker inte okej liv är okej. Jag vill hela tiden utvecklas och nu under en tid här kommer det komma ut lite videosar just om den här processen. Jag hade tänkt att vänta och tala om beslutet sen. Men egentligen, det här är väldigt viktigt. Den här processen till att du kommer till ett beslut
om hur du vill ha det. Den processen, kommer du inte förbi den, då kommer du inte dit du vill. Så processen just nu i mitt huvud, det är: hur vill jag bo? Vilka arbetsplatser ska jag ha? Ska jag välja jättebra lön eller ett arbete där jag verkligen, som jag verkligen älskar, som passar mig som person? Pengar ger ju möjlighet att göra andra saker på fritiden som jag älskar. Medans en bra arbetsplats där jag verkligen brinner för det jag gör ger mig någonting också. Eller ska jag blanda de här två olika, tre olika arbetsplatserna? Så det här går jag liksom att fundera på. Och jag vill ju bara fundera klart och bestämma. Men då har jag kommit på det när jag har funderat här. Nej, du Helena, du får leva i otryggheten ett tag. Pröva det och pröva det. Och känna efter hur det känns. Och då ta beslutet. Kan inte ta beslutet innan du vet. Ibland får man ju göra det. Men jag har ju möjligheten att inte göra det. Jag har möjligheten att pröva på. Jag kanske inte behöver släppa något. Men man har bara en viss tid. Och jobbar inte allt. Men just nu så känns det som en husbil. Flera olika jobb som jag vill ha, som jag har bra betalt. Sen bor jag där jag vill. Där jag arbetar bor jag. Ja. Och gillar jag inte bostaden så eller gillar jag inte platsen, då tar jag ett annat. Ja, varför inte? Träffa nya människor. Det är också en utmaning. För mig är det ju faktiskt en stor utmaning. Men just nu känns det som att jag kommer över den där trappan lite grann. Det känns som att det ska bli roligt. Jag tror jag har lagt åt sidan nu odling och höns. Och det gör att jag behöver inte ha en fast plats. Ärligt talat så finns det, så står jag och väger husbil och hus på jul. Jag funderar ärligt talat på om jag ska sälja mitt hus på jul. Och bo i husbil bara för att det gör mig mer rörlig. Och just nu i mig så känns det som att det är det jag vill. Att jag vill kunna vara rörlig. Jag vill kunna ställa husbilen utanför min arbetsplats. Och så är jag hemma inom 2 minuter. Jobbar jag lite intensivt en period och så är jag ledig hur länge som helst. Och då åker jag till vem jag vill. I vilken stad jag vill. Och eftersom jag känner så fantastiskt bra med pengar, så eftersom jag inte gillar att laga mat så kan jag köpa bra mat, ekologiska bra mat och så. Och eftersom jag är i olika städer så får jag ju äta en mängd olika saker, för oftast så är det väldigt tråkigt utbud på mat och ingen bra mat. Men det poppar ju upp på riktigt bra ställen. Jag vet inte, jag tror jag ska stanna där om förändring, och det kanske blir mer som en vlogg. Att jag berättar varje dag nu vart jag hamnar, eller jag ska inte säga varje dag, jag ska inte lova någonting eftersom jag vet inte vad jag gör. Så jag vill ha friheten även här, att under vissa perioder brukar jag lägga ut ganska många videos och periodvis så gör jag ingenting av det, för att jag vill göra sånt som känns roligt.
Och just nu känns det som att det finns någonting som jag kan förmedla. Jag hoppas att ni inte blir besvikna, mina off-griddare. Jag vet ju inte vad jag har bestämt ännu. För jag låter det vara obestämt ännu. Men off-grid blir ju ändå. Men på ett annat sätt. Det blir en annan resa. En spännande resa. Jag ser fram emot den. Jag ser fram emot att få veta hur det slutar. Så. Ska ladda upp det här till er. Och så fortsätter jag förhoppningsvis att meddela hur det går. Hej då. I want to break free.